Hej och välkomna till årets absolut sista film. Alltså vilken avslutning på det här fantastiska året. Förra året, jag tror det var antingen var det den 30:e eller så var det den 31:e sen jag passerade 1000 prenumeranter. Och idag så har jag passerat 5000. Välkomna alla nya och tack så enormt mycket för det här året. Det har ju växt på ett sånt sätt så man blir ju otroligt glad när man ser både visningar och antalet prenumeranter öka. Nu går solen lite i moln, men ändå, man får vara glad att den tittar fram ibland. När det gäller elpriset så den här månaden, ja, ni såg ju på förra filmen så var det ju på väg och det höll ju på att skena totalt. Men jag har ju fått sämre väder, eller bättre väder, eller hur man nu ska se det. Min dyraste dag denna månaden, det blev den 17:e. Och då var ju priset 498 kronor för den dagens el då. Och igår, och då förbrukade jag nästan lika mycket som den dyraste dagen. Så hamnade priset på 25,90 istället. Så det här elprislotteriet har ju gått åt rätt håll nu i alla fall. Så den här månaden, ja, jag gissade ju på 10-12 tusen, men det hamnar nog på runt 8 skulle jag tro med Eons avgifter. Även vädret har ju varit jättetråkigt. Det var ju jättefint med all snö egentligen och det hade varit kul, det hade fått vara över julen, men när det gäller elpriset ska vi nog vara lite glada för att det har vänt faktiskt. Men i natt var det jättelågt också. Då passar man på att ladda igen. Tanken var ju att vi skulle hugga lite i skogen här nu i den här perioden. Men när det har varit så här. Dels var det ju jättemycket snö och kallt utav tusan. Och sen, ja, jag blev ju sjuk. Och sen efter det så, när det är så här blött i backen så man skadar ju, ja, det blir ju djupa spår och sånt där och det känns lite onödigt och sabba så mycket när man, som vi kan välja när vi ska hugga egentligen. Men det kommer så småningom här. I övrigt har det varit väldigt lugnt. Jag har inte meckat det och som sagt, och när det är så här kallt och så, då är det inte så kul att hålla på med sånt. Men jag har fått hem lite grejer till FS-sättan. Fick tag i en bromssköld till framhjulet med, så jag kan få i hastighetsmätarna. Jag lyckades hitta den på eBay i Tyskland. Så det ska bli spännande. Se om det funkar som det ska. Dieselin sa att hastighetsmätarna, de här eftermarknads, de är mer som en attrapp. Och vi får väl se om det funkar. Ja, man längtar ju efter att köra lite mopp igen faktiskt. Kan man lugnt säga. Det blir ju inte så mycket kött för min del innan det börjar bli för kallt. Men som sagt var, stort tack alla prenumeranter. Stort tack för alla gratulationer förra gången på förra filmen om miljöpriset. Helt otroligt. Så tack så jättemycket. Solcellerna pikade någonstans mellan 7 och 8 kilowatt här nu 30 december. Min årsproduktion ser ut att hamna någonstans på 19 450 kilowattimmar. Kanske blir några till, men fantastiskt då. Nytt rekord med i princip 1300 kilowattimmar. Så det har varit ett riktigt bra år i år. Även om det har varit ganska låg produktion i de här sista 2 månaderna. Men. Det var ju helt fantastiskt här. I mars var ju min bästa månad. Det är helt overkligt. Och just nu när solen är bakom molnen här så ger det 1,1 kilowatt ungefär. Så den, jag behöver inte köpa så mycket el. Det är bra. Tittar man som igår så var ju inte solen framme i princip någonting här. Det var en rätt så risig dag, men det blev 1,24 kilowattimmar i alla fall, så alltid något. Jaha, elbilen då? Hur har det gått här i kylan? Det har gått alldeles utmärkt. Jag har kört ganska mycket här nu de sista dagarna. Det har inte varit sådär jättekallt, men det har varit lite vinterväglag och sånt. Körde upp till Kungälv häromdagen.
en kompisen skulle hämta en bil där. Och körde väl 37 mil. Och jag började väl på 95% och kom hem. Och då hade jag nog 10% kvar eller någonting. Då hade vi åkt och kryssat lite med. Sen körde vi upp till... vi skulle prova en annan bil upp i... Ja, vi körde till Södertälje och tillbaka. Och sen var vi och kryssade lite och kollade på lite bilar på andra ställen med. Men det blev väl 85 mil den dagen, tror jag. Eller uppåt 90, jag kommer inte ihåg, jag kollade inte så noga. Men vi körde i alla fall mycket motorväg. Och på vägen upp så vi hade väldigt mycket medvind. Och trots att vi låg liksom på laglig hastighet och motorvägsfart i 120 stora delar där, så drog denna 1,67 kWh per mil. Men sen på vägen hem så blev det lite mer. Det var väl närmare, då var det ju desto värre motvind. Och då hamnade vi väl på runt mellan 1,9 och 2 på motorvägsträckorna. Men jag tror jag kom ner i snitt på hela den körningen på 1,8 ungefär då. Men det låg runt nollan. Det började snöa en del på slutet. Så var snorhalt sista biten. Så då fick jag köra ganska sakta. Vi passade på att käka frukost uppe i Linköping. Och bilen laddade under tiden. Och sen passade vi faktiskt på vägen hem också. För vi skulle in och kolla på lite bilar i Linköping med. Och så passade vi på att käka där på Chop Chop. Som ligger precis intill Superchargen. Det enda negativa kan man säga att elpriset... Det kostade 7,20 per kilowattimme och ladda. Så det blev ganska mycket pengar utav det då. Men ja, det är så få. Jag ligger, nu såg jag det. Jag har laddat ungefär 10% utav kilowattimmarna på Supercharger under det här året då. Så jag har kört en hel del längre sträckor. Men det mesta laddas ju hemma. Som man ser det i helheten så är det bra. Men en sak. Vet ni vad? Nu kräver den ju stor service. Spola vätska, vet du. Ha? Jag måste fylla på spola vätska. Ja, klarar mig ett tag till. Sen jag la på vinterdäcken så har jag kört 231 mil och det har gått åt 1,87 kilowattimmar per mil eller 187 wattimmar per kilometer som det skriver då. Och totalt sen ny 1,6 kilowattimmar då. Och jag har kört 1654,9 mil. Så det är ju helt okej. Eller den här reseprojektionen har ju blivit lite mer avancerad då. Så den här är, men det är jättebra att följa när man kör. Och ja, här var då hemvägen senast på förra resan där. Och då kom vi hem med, det var till och med lite bättre. Men det var väldigt, fick köra lite sakta på vissa ställen då. Ja, det är en liten finesta. Sen är ju Tesla lite speciella. De har ju någonting som heter leklåda. Och något som heter ljusshow. Och de har gjort en ny. Det här är otroligt löjligt. Men samtidigt, vilka andra biltillverkare gör sådana här? Ja, vad tror ni händer nu? Ja, det tror ni händer nu. Det här är det inga andra biltillverkare som har på med sådana här dumheter. Det här ska man egentligen se på natten. När det är mörkt ute. För det blir lite mer effektfullt då. Och sen kan man även se hur de skriver Tesla med framlyktorna. Men det jag inte fattar är varför inte bakluckan öppnar sig. Testa att öppna det manuellt här. Se vad som händer.
Vad ska man säga egentligen? Ja. En annan ganska bra finess som Tesla har kommit med för de här handtagen. Så att det har varit regnigt och så fryser det på. Då är det lätt att de här fryser då. Kör man förvärmning så är det precis som att den blåser lite värme runt om. Men de kan vara lite struliga att få till. Men då har man gjort en knapp i appen. Så då öppnar den dörren utan att man behöver använda handtaget då. Det är en sån typisk Tesla-finess då. Så nu tar jag och färvar med bilen här. Den ska vi inte ha igång. Kör auto på förra. Ser ni? Känner bra det. Nej, jag höjer till 21,5. Nej, det är riktigt nice. Så man har lite mer finessa här om man vill slå på den i några olika lägen. Nej, nu ska jag åka in och hämta lite grejer. Då har ni fått se lite vilka stolligheter Tesla håller på med också. Ja, jag är grymt nöjd med bilen i alla fall. Ha nu ett riktigt gott avslut på det här året. Och så får ni ha ett riktigt gott nytt år. Nytt år. Nya möjligheter, nya tag. Ja, ha det gött. Så ses vi nästa år igen. Hej hej.